God. Why can't this moment last forever? Loreen till exempel, hon representerar i Sverige utåt sett som turnerande världsartist, men också som Sveriges bidrag i Eurovision 2012. Är hon kvinnligt eller manligt klädd? Och hur uppfattades hon egentligen i de kläder hon hade på sig då? Det är väldigt svårt att kommentera på huruvida Loreen uttryckte en typisk svenskhet när hon deltog i Melodifestivalen 2012. Därför att då blir det väldigt lätt att man tolkar in sina föreställningar om svenskhet på hur hon såg ut. Så att jag hade kunnat säga att ja, men Loreen uttryckte något väldigt svenskt när hon var barfota, för att svenskar är så naturliga och naturnära. Men sen om vi tittar på andra kvinnliga deltagare så stämmer ju inte det. Till exempel jämföra med Charlotte Perrelli som iscensätter en helt annan typ av kvinnlighet. Åh, den här var så väldigt snygg alltså. Hej! Hej! Välkommen. Nej men gud, nu blir det så himla konstigt. Hej! Tja! Nej men tjej! Kolla, är inte den jävligt snygga? Väldigt fin. Jag ska passa på med en gråna byxor. Men du, Loreen. Mm. Du har ju representerat Sverige. Du har turnerat väldigt mycket utomlands och så vidare. Vi har fått höra att den svenska kvinnan klär sig okvinnligt. Mm. Hur ser du på det? Jag sitter och kollar på kläder från pojkavdelningen. Så. Det här är herrkollektionen nämligen. Men vad är kvinnligt och vad är manligt? Det är den första frågan som dyker upp i huvudet mig. I vissa ställen så anser man ju att kvinnligt det är, liksom, det är tights. Det är liksom push-up bra, high heels, nice ass. På vissa ställen så är det inte. Hur har din stil förändrats genom din karriär? Har du gjort det? Ja, det måste jag säga. Kolla på några gamla bilder och bara... Kommer från dig själv, men det är fortfarande så här... Gud, Loreen, den där jackan är helt för taskig. Vad tänkte du? Och när frippan är ännu värre. Såna här attribut som man brukar säga är typiskt kvinnliga. Alltså rött läppstift, klänning, här klackar och sådär. Vad tänker du om det? Det är ju en historisk grej. Alltså vi har ju liksom bestämt oss och så har det varit så since way back liksom, att det här är kvinnligt. Liksom. Och så har vi bara anpassat oss till det. Jag försöker visualisera hur jag skulle reagera på att en kille går omkring i pumps. Hade jag reagerat på det? I ärlighetens namn? Ja, lite. Jag gillar ju blanda det som anses vara manligt och det som anses vara kvinnligt. Och jag gör det. Den här kavajen känns ju mer manlig, för den är rak. Liksom. Den hade behövt vara lite bredare i axeln. Men så blandar jag ihop det med ett par höga tights liksom. Och ett par high heels. Liksom. Så att jag menar verkligen att jag tycker om att blanda det kvinnliga och manliga. Svenska kvinnor kanske inte använder sig av traditionella strategier för hur man framhäver sin kvinnlighet. Då finns det en bild av att svenska kvinnor kanske föredrar funktion framför det estetiska, så att man hellre har fotriktiga skor istället för att gå i högklackat på arbetsplatsen och så vidare. Vad vi uppfattar som manligt eller kvinnligt är ju såklart en produkt av vilka värderingar vi har i ett samhälle i stort. Sverige är väldigt präglat av det socialdemokratiska arvet, att vi har en väldigt stor fokus på att det ska vara jämlikt mellan människor.